Välkommen coach Dreberg. Ja, tack så mycket. Jag har väntat på att få göra den här intervjun nu under hela säsongen, men tyvärr så är vi ju bara två man så vi hinner inte göra under matchen, men passa utmärkt att få göra det med dig nu. Vad säger du om första halvan av säsongen? Ja, helt klart över förväntan. Vi har gjort det riktigt bra om man tar sammantaget av det. Hur ser planen ut för andra halvan? Vad är ni behöver förbättra i spelet och så vidare? Jag tycker vi har hittat ett spel som passar de flesta i laget. Vi har fortsatt på den linjen som vi hade i fjol där vi satte ett spel och bevisligen så har du också kunnat matcha bra i division 1. Vår startsträcka in i division 1 i år tycker jag också blir lite kortare än vad jag hade var rädd för från början. Jag var rädd att vi skulle ha kanske 5-6 matcher innan vi hade växt in i det. Va? Men vi kom in i det bra på i tidigt skede. Vi har en tunn trupp, hade lite tufft i ett tag där i mitten på serien någonting där. Sen har vi kommit tillbaka på ett bra sätt och derbyvinsten visar ju att vi är på rätt väg. Ja, med tanke på derbyvinsten, vi som sänder, vi hinner ju inte riktigt få se matcherna ordentligt. Men under det här sista derbyt så satt jag på läktaren. Jag lovade mig själv att ta det lugnt för att jag är nyopererad. Men den delen av läktaren jag satt på fick nog se att jag inte kunde riktigt ta det lugnt. Kan du beskriva känslan? 0-2, 800 AIF-fans på läktaren. Ni går in i omklädningsrummet inför andra perioden. Vad säger du åt grabbarna? Ja, det är väl lite hemligt i och för sig. Va? Men vi kände redan i första perioden att gör vi rätt grejer här i andra, då är vi med i matchen. Att vi sen ligger under med 2-0, vi gör 2-1. Ligger under med 2-1 inför sista, men hade ändå en fortsatt positiv känsla. Och det tror alla spelarna också kan intyga att gör vi rätt grejer i sista perioden, då vinner vi matchen. Ja, när ni tog över spelet andra perioden så var jag faktiskt inte riktigt så orolig som jag var efter första, utan ni hade ett otroligt bra grundspel. Ett av de bättre den här säsongen i andra perioden. Och det kändes som att det hängde i luften, att det skulle fixa sig det här. Kan du beskriva känslan när det blir 3-2 där? Jag vet inte om det var det Emil som satte 3-2. Ja, visst. Det är ju mindre än 3 minuter kvar i matchen och vi gör 3-2. Och visst var det var en härlig känsla, självklart. Va? Men matchen var inte över. Mycket kan hända på de sista minuterna, men jag tycker att hela sista perioden, också andra perioden, så gör vi det bra. Vi spelar förståndigt och vaskar fram heta målchanser. Vi vinner skotten i andra perioden till exempel 16-7. Jag tycker vi äger den. Vi är en av våra bättre, om man säger, taktiska perioder. Och sen sista perioden, allting ska avgöras. Så, jag tycker helt klart vi vinner rättvist den matchen. Ja, det var ju en underbar känsla för ett AIF-hjärta som mig att äntligen få jubla tillsammans med fansen på den sidan. Och äntligen få tacka av spelarna efter matchen och även dig. Så det var en otrolig känsla och det måste jag få tacka för. Ja, vi var ju nöjda. Jag sa till ledarna där att nu går vi också ut på isen för det är våra supportrar värda att vi också kom ut. Så i det här derbyt så fick vi visa upp det lilla som AIF har, va? Och det var härligt att kunna gå ut på isen och tacka vår publik. För de har betytt jättemycket den här säsongen, kan jag säga. Ja, fansen är ju det som kommer driva föreningen framåt. Vi spelar ju liksom ishockey för att göra en show, bjuda på fint spel inför de som sitter på läktaren. Och jag tycker att AIF-fansen slutar upp otroligt bra just under det här derbyt. Däremot så vill jag ju se ungefär samma uppslutning nästan varje match. Kanske är svårt att få till. Men det är det som kommer krävas för att vi ska ta oss längre fram. Jag håller med. Och det vi spelar för, det är ju våra fans och sponsorer. Utan dem så kan vi lägga ner. Jag har sagt det tidigare och står fast vid det. Sen just en sån här match så då har vi alltså supporter som kommer upp från Stockholm. Det är någon som har varit från Göteborg. Nu var det två stycken som var från Karlskoga, va? Så att vi har ju supporter över hela Sverige.
De kan ju givetvis inte komma varje match, men just i de här speciella matcherna, om man nu ska kalla det för speciella, men ett derby som är upphåsat och lite så, är det ju roligt att de tar tillfället i akt och kommer också hit. Hur ser du på framtiden? Ser den ljus ut? Det tycker jag. Jag tycker att vi har satt vårt spel. Vi kommer att gå in i fortsättningssidan som första lag. Börja med 5 poäng. Vår målsättning i föreningen ligger fortfarande kvar. Vi ska ha ett lag bakom oss. Och när vi börjar här nu så har vi 5 poäng till godo på Asplöven som börjar på 0. Mycket kan hända. Det är 2 matcher. Vi förlorar 2 och de vinner 2. Så har de 6 och vi har 5. Fast att det idag skiljer 20 poäng mellan oss. Så är det ju, kan jag tycka, ett litet märkligt system när man fram till jul så leder man med 20 poäng över Asplöven. Och sen så nu när vi börjar säsongen, sista fortsättningsserien, så är det helt plötsligt bara 5 poäng. Så det blir tufft, men vi får se. Vi ser fram emot lottningen som nu ska komma på tisdag senast. Så att det blir en spännande vår, det kan jag lova. Ja, det är perfekt. Om det nu är så att Örnsköldsvik har kvar Conny Strömberg i laget, kan du lova mig att ni bevakar han fruktansvärt hårt i den matchen? Det kan jag väl lova. Men nu är det inte bara han, va? Men han är betydelsefull för deras lag. Vi lyckas bra borta. Men visst är han betydelsefull för det laget. Men de har ju andra spelare också, va? Så att det är långt ifrån han. Men han är viktig, inte minst i powerplay. Ja, med glimten i ögat så tycker jag att vi tackar coach Treberg. Vi ser fram emot en fortsättning på den här säsongen. Målsättningen är glasklar. Vi ska klara oss kvar i division 1. Så vi får tacka för oss. Okej, Emil Jakobsson och Simon Hammar. Vi hade ett derby i onsdags. Som sagt, jag fick sitta på läktaren. Jag fick jubla med er efter match. Ni låg under med 0-2. Vad kände ni då? Nej, just då var det skit. Men sen men jag tyckte vi var bättre hela matchen. Så att det var ju bara att gnugga på. Det löste sig till slut och det gjorde det också. Vad säger Simon? Vi hade ju som en känsla att det var som ingen fara. I hela laget var det som att vi kände att vi kommer ändå ta det. Att vi kände så att vi spelade så pass bra ändå. Ja, jag har ju som sagt, som jag sa tidigare, nyopererat mig. Jag lovade mig att jag inte skulle ställa mig upp och jubla överhuvudtaget. Men ja, tyvärr så flög jag upp och jublade när det var 1-2-2-2. Så det var inte så bra för mig. Men obeskrivlig känsla, speciellt när det var du som satte 3-2. Vad säger du om det? Ja, men vad fan ska man säga? Det är ju bara mycket på en gång. Det var ju bara, man ville ju helst grina om det gick, men det gick ju inte. Det var bara möta upp laget och vara lycklig och fansen och visa att Lombe är vårt. Så. Det var hårt ända in på slutet. Man lägger 4-2 i öppen kasse. Känslan efter slutsignalen? Bra såklart. Det var jävla. Länge sedan man var så där glad. Det var riktigt roligt. Vad ska vi ta? Man säger att ishockeyn i Kiruna håller på att dö. Tycker ni att det verkade vara så på det där derbyt? Det var 1750 på läktaren. Ni har ju spelat hela karriär på Lombia i olika lag. Hur länge sedan var det var 1750 på läktaren i Lombia ishall? Jag vet inte. Det kanske var senast hockeyn levde. Som det blev nu också. Jag vet inte. Det är bara, som jag sagt tidigare, folk får lugna ner sig lite grann. Det är snack om att hockeyn är död och det är bara att kolla som det var i onsdags. Det var nog inte, inklusive mig själv så missar man jobbet på torsdag av en orsak. Så att jag tror att hockeyn lever ganska friskt i Kiruna. Jag vet inte, ja, vi tar Simon. Nej, jag håller väl med, men det är ju, alltså vad jag vet så länge jag kan komma ihåg så har det inte varit så mycket folk i alla fall. Och även om det har varit mycket folk så har det ändå inte varit någon stämning inne i hallen. Det hade lika gärna kunnat vara 0 personer som satt där inne tidigare, men nu är det ju verkligen en stämning och en god stämning, alltså det jublas ju åt alla håll och, så det är kul att spela och
när det blir så pass tryck i hallen. Man har ju trott att det var omöjligt i Lombe, men det visade sig onsdag, så ja, till första derbyt också, att det går ju att skapa stämning där inne. Jag tror att det krävs 1750 på läktaren för att få den här atmosfären som det var. Men jag hade ett bekymmer under den här matchen. Jag kallar dem för slöklappor eller handklappning. Vad ska vi göra? Ska vi ha slöklappar på våra fans eller ska vi slå med såna här pappersbitar lite halvslött? Nej, jag tycker vi tar bort dem. Det är hockeymördare rakt av, så att det sitter och klappar sådär. Det är ju mer pinsamt att man viker upp ett matchprogram och sitter och klappar mot händerna än att använda sina egna händer. Ja, men det så är jag jättenöjd med den här intervjun. Jag har fått fram precis det jag ville, för jag var inte alls nöjd över de där handklapporna. Ja, jag får tacka er. Tack så mycket.